En villa i Gävle står i lågor under fredagsmorgonen och räddningstjänsten arbetar på plats med att släcka den här branden i den övertända bostaden. Ägaren till huset var troligtvis hemma när det började brinna men det finns inga uppgifter om att någon kom till skada. Grannarna larmade räddningstjänsten som fick det här larmet är klockan kvart över sex i morse. Orsaken är ännu oklar och man kommer att försöka ta reda på det såklart tillsammans med tekniker. Räddningstjänsten bedömer inte att det finns någon spridningsrisk. Och vid klockan sju så var man alltså fortfarande på plats och jobbade med detta från räddningstjänstens sida och det handlade då om utvändig släckning.